visar hur jag ska komma bort. Här har vi det här stället. Den här blån, kommentera om ni vet. I shortsen och typ. Är den... Vad tror du är? Har den... Har den flyttat iväg eller vad har den? Nej. Jag kan inte hämta dig. Nej, men jag tänkte jag ska komma ifrån. Gå den vägen du kom ut. Det är jättebra. Här ser man massa saker i